värt. Väl värt. Johanna, och där ser ni också Fredrik som sjöng förra året för Island och kom till final också. Johnny Friends från Island. Låtskrivaren Johnny Brink avled väldigt sorgligt innan den isländska tävlingen. De här killarna är hans musikervänner som klev in och bildade ett band och sjöng låten i hans minne. Och nu har de gått till final. Stort grattis. Oh mon dieu, on avait oublié l'Islande. On avait oublié l'Islande. Mon dieu. On s'est enflammé. On s'est enflammé, on avait oublié le dixième. Mmh, mais ta faim, tu voulais partir plus vite. I have to say, we are so happy. This means we can put the no prejudice message to more people. Lovely, we need to do it.